Hej och välkomna till en ny vlogg som börjar där jag inte alls hade planerat att den skulle börja. Nu är det tisdag och jag kom hit till Ljusne i morse. Jag har varit supertrött idag så vi har bara chillat hemma. Jag har varit på turné helgen. Så att jag hade egentligen planerat för att börja filma imorgon till den här vloggen. Men ja, jag vet inte. Jag tyckte det var så himla skönt att komma ut och få lite luft och bara... Det är någonting med att vara i Stockholm och bo där. Det är lätt att vara uppe i ett tempo liksom hela tiden, för allt går så fort. Och att komma hem så här emellanåt kan bli väldigt skönt. Och man känner sig kanske lite, kom, så går vi. Lite mer, i alla fall jag kände nu så fort vi kom ut på en promenad att tystnaden, och så känner man sig lite mer grundad, helt bara sådär liksom. Och jag kommer ihåg att förut när jag jobbade med Johan när jag var lite yngre och gick på de här promenaderna, han tycker att det är jätteskönt att vara ute och gå till exempel, så tyckte jag att men gud vad ut och gå, vad tråkigt, du vet, man har dåligt tålamod och man vill bara liksom att det ska gå fort, du vet, man är ung och tempo. Och nu bara såhär, fan vad skönt det är att bara komma ut och lunka liksom. Johan tycker det här är asskönt. Och det tog ett par år innan jag skulle börja lära mig uppskatta också. Så jag vill bara göra en liten instickare så här och säga hej och välkommen till min vlogg. Och sen så ses vi imorgon. Välkomna hörni, nu är vi där vi ska vara, nämligen den riktiga början på den här vloggen. Och jag satt och funderade, vad tusan kan man prata om i den här vloggen då? Och vi kom fram till att det här med mat är ju en grej, verkligen. Och det har ju alltid varit inte en självklarhet för Johan att äta som ett normalstört barn gör. Så att jag tänker att vi kommer... både prata lite om det här idag och visa lite. Jag vet inte om ni har märkt det, men jag har alltid varit lite så här, jag vet inte, försiktig om det är rätt ord, med att visa matstunder på något vis. För att jag vill inte inkräkta på hans integritet när det gäller sådana moments. Det känns lite så här, lite gränsfall. Så jag tänkte att vi ska försöka fånga lite av det idag när vi sitter och käkar middag. Hallå? Är du? Johan är på lite halvhumör. Så jag tänkte att vi ska få med lite grann idag när vi faktiskt äter middag alla tillsammans och få fram lite grann hur det funkar för honom. Han brukar ju äta själv oftast, men det beror verkligen på vad han är på för humör, om han tycker om maten. Så, och ibland så kan det så slint helt och då vill han inte äta alls. Det är inte alltid en självklarhet som sagt. Men jag tänker att vi ska prata lite om det och sen så ska vi även prata lite om hans knapp som han också fick inopererad när han var jätteliten. Så vi ska prata lite om det och sondmatningen. Johan, är du sugen på någonting? Är du hungrig? Är du det? Vill du ha ett mellanmål? Vill du det? Inte? Så här till exempel, nu går han liksom och öppnar kylskåpet och ibland så vill han bara... honom. Vad vill du ha, Johan? Vill du ha yoghurt? Där är sallad. Kolla i dörren. Där finns det yoghurt. Så den här gången så är det så svårt att tyda vad vill han. För han vet ju vad vissa grejer är. Men ibland så är det som att han, jag vet inte om han är rastlös eller om han faktiskt är hungrig eller är han bara törstig. Ska vi kolla, Johan? Vad vill du ha för någonting? Ska vi kika? Kolla här då. Kolla. Yoghurt? Mm. Inte? Nej, okej. Vill du ha... Det där är sallad. Vill du ha sallad? Ska vi... Kolla här. Mjölk? Inte mjölk. Nej. Okej. Okay. Vill du ha sånt? Ja. Ja. Titta. Mm.
Det var bara att hitta rätt. Så, titta vad bra. Vatten till dig. Så. Var du törstig? Röd? Har du sett någon buss idag? Har du sett en röd buss idag? Är det? Röd buss? Nej men så, ja, det är ett ganska bra exempel. Så ni kommer få vara med lite idag under middagen tänker jag. Jag kommer filma lite där så får ni se lite grann hur det funkar. Sen så kommer jag och mamma prata lite om hans knapp och hur det har fungerat, det här med sondmatningen, varför vi har sondmatat honom och så vidare och så vidare. Dricka mjölk idag tror jag. Ibland så klaffar det. Och ibland så klaffar det inte. Varsågod, fortsätt. Varsågod Johan. Tre. Ja, nu har vi en sån där dag då. Där vi har suttit i typ en halvtimme. Och Johan är typ mest tjurig. Och hamstrar mat i kinden. Vilket han gör ibland. Och så vill han bara dricka vatten eller mjölk. Bara. Hörru. Hörru, nu måste vi äta mat Johan, kolla. Annars kommer du vara jättehungrig sen när vi ska sova. Ja, ska vi ta lite walk and eat grej då? Är du klar då? Ja, okej. Okay, tack så mycket. Ja, ändå kul att visa när det faktiskt inte riktigt går som man har tänkt. Så här blir det ibland. Ibland så äter han bara farten. Ibland så bara stänger han av helt och bara blåbägar. Fast han har gått och tecknat att han vill äta, fast han är hungrig. Så att då brukar vi göra så efter ett tag, om han verkligen bara blåbägar så låter vi maten stå ett tag och så kanske vi bara slänger igen några tuggor till när han är liksom i farten. Eller hur Johan? Du får komma och äta lite när det passar istället. Okej? Okay? Eller hur? Johan! Nu är han även lite sur för att nu har vi pushat honom lite grann. Exempel på hur dåligt det kan gå att äta middag. Ja. Ibland så går det åt helvete bara. Ja. Ja, och så blir han tjurig och obstinat och glömmer helt plötsligt bort hur man tuggar. Ja, det gör han. Och sväljer. Han samlar allting i kinderna. Mm. Till senare. Potatismos kan han ha hur länge som helst. Mm. Och dricka mjölk och ändå ha kvar en timme efter i kinderna. Ja. Då är pussarna jättegoda. Ja. Men Johan har ju alltid haft problematik med maten. Ja. Och ni insåg ju väldigt tidigt efter han föddes att allt inte riktigt var som det var på den fronten. Ja, och det var ju redan på BB. Eftersom jag då hade redan fått dig, så jag hade ju ett barn redan att jämföra med. Och Johan kunde ju inte amma
Och jag kunde inte få igen nappflaskan heller. Jag försökte med alla tricks. Det var med smör i vällingen. Det var massa götta. Och, men nej, det gick inte. Så han hamnade ju på sjukhus och fick först nässond. Det var ju först då också som han gick upp jättefort i vikt. För då sondade vi ju varannan timme på sjukhuset. Det gick ju jättebra. Det var ju lite otäckt att sätta nässond och sådana saker. För det skulle ju ner i halsen. Och oh, men det är så enkelt. Du känner bara när det står stopp, liksom, stopp i luftstrupen. Så. Yeah. Men sen så skulle vi ju hem från sjukhuset. Och Johan var väl... Han var 6 månader då. Så han hade nässond ända fram till han var 1,5 år ungefär. Mm. Och då skulle han få en pegg i magen. Var han så liten när de opererade in den? Ja. Och den operationen gick ju snett. Ja. För den hamnade istället för in i matsäcken. Så han fick den lite rätt in i bukhålan. Ja, den hamnade emellan buk, alltså emellan magsäcken och själva bukväggen. För läkaren hade bråttom. Johan skrek och skrek och skrek och då hade han redan varit sövd så många gånger på sjukhuset. Så att de visste ju att någonting var ju fel. Men sen åkte vi ju iväg på semester med Linnea och vi fick samtalet då att vi skulle komma hem för han hade fått en bukeninflammation. För då hade man sondmatat rakt in i bukhålan så han fick en bukeninflammation där. Så han höll på att stryka med då. Happy times! Ja. Yeah. Yes. Men sen då när vi fick det där att fungera så där var det klockrent. För eftersom Johan är född då med en munmotorisk störning också. Han har en karpgom som det kallas. Den är väldigt, väldigt hög. Och sen så förstår inte signalerna att han ska tugga och svälja. Så har det varit klockrent. För att ge Johan mat varje dag där man kanske behöver göra en Heimlich är inte kul. Det är inte jättekul. Och man är ju på sin vakt hela tiden. Och när han var yngre så kompletterade vi med sondmatning varje kväll. Så han åt middag och vi matade honom och han åt lite själv. Mm. Och sen så kompletterade vi med sondning på kvällen. Ja. Och sen när slutade vi med det? Ja, alltså så fort han blir sjuk eller att han inte vill. Det är inte lika frekvent nu som det har varit förut, men det händer ju. Då har vi nu välling, för det är mera näringstät liksom. Mm. Men det var ju varje dag i flera års tid tillsammans med mat också. För att hjärnan skulle lära sig att känna mättnadskänsla mycket fortare. För att en måltid för Johan ska ta ungefär 25-30 minuter som det gör för oss. Att vi sitter ner och äter lunch. Men det är så mycket som händer i hans värld när vi äter lunch. Han kan ju komma på att han ska prata om Rådos. Eller om ishallen eller om bussen. Då glömmer han bort. Men när han är 22 nu. Ja. När slutade vi ge han sondning varje kväll? Bara för 2-3 år sedan. Eller så kort tid sedan. Ja. Men när var det som han faktiskt började liksom skopa i sig mat själv? Han var... För det kan han ju göra. Det såg ni ju. Han sitter ju och äter. Om han är motiverad så gör han det ju. Ja, han kanske var 6-7 år, någonting sånt. När han börjar äta själv. Och det är ju så att han gör ju det som Linnea sa när han är motiverad till att äta. Inte för att man ska äta som vi gör. Vi äter ju lunch, frukost alltihopa för att vi vet att vi ska göra det. Ja. Men Johan gör ju inte det självmant. Och kommer minsta lilla störningsmoment. Eller att han är på fel humör. Eller att vad som helst som stör honom. Så är det som idag. Då bara, det kan ha varit att jag hade kameran uppe. Som han tyckte att det var drygt. Och bara, nej men okej. Det här skiter jag i. Jag vill inte äta. Och det svåra är ju att inte veta. Om han faktiskt är hungrig eller inte. För att ibland så kan han bara skjuta ifrån sig den. Och vi accepterar och bara, okej men fine. Vi struntar i det. Vi låter det vara. Du får äta on the go. Men han kanske också är hungrig egentligen. Men han förstör för sig själv. Nej, signalerna. Jag tror inte att han förstår signalerna mellan... känslan som uppkommer i magen när man är hungrig. Och att han kopplar ihop det med mat. Jag tror inte det. För att Johan är också som oss andra. Han kan äta chips när han har tråkigt. Och det går ju jättebra att få i chips. Mm. För det är ju det är gott. Och det känns bra i munnen också. För det blir lite tuggmotstånd. Mm. Men sen tror jag han har problem att äta nu. Därför att han har ont i sin mun och sina tänder.
För det är också ett stort irritationsmoment för honom när, även om vi borstar tänderna morgon och kväll, så är det ju så att vi, ibland så öppnar han inte munnen där heller. Och hur lätt är det då? Du kan ju inte borsta munnen på någon i tvång. Huvudsaken man får in lite flår, men det blir ju ändå en inflammation i tandkött och sånt. Så... Ja, och en annan svårighet är också att vi vill ju att han ska äta. Men han har ju också ADHD. Så att han rör ju också på sig hur mycket som helst. Och han är ju skitsmal. Och därför är vi alltid motiverade till att få han äta. Ja. Och vi måste ju få i han tillräckligt med näring. Så vi försöker ju med, vi har haft med kosttillskott och lite grejer för att han ska få i sig extra mycket kolhydrater och kalorier och protein och allting. Och det blir ju ännu svårare om han vägrar att äta. Ja. För att han inte har de signalerna. Så det är lite över ett moment 22. Ja, och vi får ju hoppas nu att, för han ska ju fixa tänderna i narkos nu i början av december. Så att då får vi hoppas att det blir lite lättare nu, att det vänder igen. Och att han tycker att det är kul att äta mat. För någonting som Johan också tycker om, det är mellanmål. Hårdmacka med ost och kaviar på, det är supergott. Men det har inte han ätit på jättelänge. Nej, det är jättesvårt det där. Speciellt när man borstar tänderna. Man är jättenoga när man gör det. Men det är fortfarande inte samma sak. Skulle du och jag ställa oss och borsta tänderna noggrant på oss själva, då vet man att man kommer åt överallt. Ja. På Johan går det inte att komma åt överallt. För att han spänner käken. Så man får liksom hålla upp hans läpp för att komma in. Och borsta eller tänderna. Eller det ser jättekul ut. Och så måste man sjunga samtidigt. För att hålla på bra humör. Så att det där med maten är jättesvårt. Men och då blir det lite kul för mig också. För när jag fick Sebastian sen. Och skulle gå på BVC. Då är jag van med Johan. Jag hade en fantastisk barnsköterska. Som sa till mig när jag grät över att Johan inte åt mat. Och välling och alltihopa det här. Hon sa, ja men hur var det på 1800-talet. När de inte ammade. Då var det sill och potatis. Ja, tänkte jag, ja. Jo, men han äter när han är hungrig, ja. Och så var jag på BVC med Sebastian. Jag menar, alla de här mammagrupperna och det var hysteri om, ja, men mitt barns smakportioner och bla bla bla. Och jag sa det där att, nej men herregud, alltså låt barnet äta. Är barnet hungrig så äter de. Och så har det ju varit med Sebastian. Han har ju fått äta när han vill äta. Han är hungrig. Vill han inte äta så äter han ju när han blir hungrig. Svårare än så är det inte. Men med Johan så blir det ändå ett påslag att, ja men hur är det med proteiner, hur är det med vätska, hur är det med fett, hur är det med det här? Har vi berikat med ägg, har vi berikat med rätt matolja, har han fått sina tre näringsdrycker idag? Vad är det för välling han ska ha när det är, innehåller alltihopa det här? Och då blir det blir en stress för oss också att vi måste tänka på vätskemängder och fett och kolhydrater. Ja, och nu är det ju en sån del av vardagen att man gör det. Men det är ju så stor del av ens vardag att gå runt och tänka så. Över hans kost. Ja, och Johan han äter ju, eller dricker ju också grädde till maten. Ren, fet grädde. Vi har fått tillåtelse av dietist att göra det. Men det spelar ingen roll i och med att han är så aktiv också. Så gör han av med sig. Han gör ju av med sig. Så det är ju skitsvårt. Och han skulle ju behöva väga åtminstone på sin längd 68-69 kilo. Men han väger kanske 59-60. Och det spelar ingen roll. Skulle jag sondmata, tilläggsmata varje måltid på Johan, så för det första skulle han kräkas. Ja. Ja. Och då blir det ju bra. Då slutar han ju äta. Sen så blir han ju, får han ju inte i sig maten, för då blir han ju mätt på vätska. Så det är ju en balansgång. Så får man väl välja sina strider lite grann. När man ska låta han strunta i och äta som idag. Ibland får man pusha lite. Till exempel vet jag att han har ätit skitbra under dagen. Vilket han hade gjort idag. Han har käkat bra med frukost. Han har käkat bra lunch. Han har käkat mellanmål. Han käkar lite sämre med middag. Då brukar jag vara så här, men fine. Han har ätit bra idag. Då kan vi liksom let it slide. Vet man dock att fan du har ätit dåligt idag. Du har inte velat äta på hela dagen. Då sitter man ju i en timme. Man lirkar ju en timme. För att hur låter bussen? Ja. Vad säger katten? Hur låter hissen? Våningen. Våning två, kan du rapa Johan? För han kommer in i det där modet så att han blir arg och då är det jättesvårt att bryta. För vi behöver ju då bryta. Och märker han att vi är frustrerade, då går det inte heller. Nej. Och vill han inte sitta vid matbordet så får han sitta på golvet. Vill han inte sitta på golvet så får han sitta på en puff i soffan. Vill han inte sitta där så får han sitta var han vill. Så ibland så brukar vi gå med
maten efter honom. Ja. Vad vill du sitta idag då, Johan, och äta? Ja, då slår han ner rumpan och så ska man försöka komma ner på golvet och sitta där. Mm. Ja, för då ska ju katterna kanske också få smaka lite mat då. Vi försöker göra han motiverad av sånt, ja, i alla fall. Men helst av allt så är det ju det där att dricka. Och det dricks ju inte. Vi kan ju, och ni kanske kan dricka ett glas vatten eller mjölk till maten. Men han dricker ju kanske 4 om man fick som man vela. För att det finns ju ingen stopp liksom. Så där måste vi också ha koll. Men jag tänker att det får räcka på matfronten. Det får räcka för på matfronten. Det är ett helt kapitel bara det. Så har ni tips så varsågod, hör av er. Skriv här ner. Och alltså, jag tar tacksamt emot alla tips. Och nästa gång vi ses är det en julblogg. Det är det. Då har vi släppt en vlogg varje månad det här året. Vilket, ja, är helt sjukt. Mm. Vi ses till jul. Det gör vi. Puss och kram. Puss och kram.